10. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 150. Vänster 4, 80. Höger 2, 120 där. Vänster 2 plus nästa. 2 plus där uppe. 80. Höger 4 minus, lång. 30, vänster 3 plus. 4 minus lång den här. 30, vänster 3 plus. Här. 120. Höger 2 plus. Nej, för här kommer vänster 3 plus. Nej, för, höger 2 plus. 30. Vänster 2, sten in här. 40, höger 2. Höger 2 här. 80. Varning, vänster 3 minus över krön, halvlång. 3 minus den här, över krön, halvlång. 80. Vänster 5 minus över litet krön här. 40, höger 3. Höger 3 kommer här. 50, höger 3 halvlång här. Höger 2. Till vänster 4 minus, här uppe. 100. 4 minus. Vänster 4 minus över krön här. 40, höger 3. 40, höger 3 här. Vänster 4 minus, höger 4 med lite krön. Kommer här va? Yes. Vänster 4 plus, halvlång. Här kommer den. 40, höger 2. Här, höger 2. 40, vänster 3, nyper 2 plus. Nyper 2 plus den här. 30, höger 4 minus. 4 minus här. 50, vänster 4 minus 50 här. Vänster 3 minus 30, höger 3 minus. 30, höger 3 minus här. Krön 30, höger 2 till vänster 3 här. Höger 2 till vänster 3. 60, vänster 4 halv lång. 4 halv lång. 50, höger 4 minus över krön. 40, vänster 4 minus, höger 4 här, vänster 4 minus. 50, höger 3 plus. 50, höger 3 plus. Vänster 4 minus, sten in här. 30, höger 3, höger 3 till vänster 5 minus. 80, vänster 4 över krön. 60, höger 2, höger 2 här. Höger 4 minus till vänster 3 minus. 4 minus till vänster 3 minus. 40, vänster 3, 40. Vänster 3, 40. Höger 4, 80. Ah, vad hållt. Höger 4, 80. Vänster 5, 50. Var med på den. Krön i vänster 3, 40. Var med på den. 40. Dubbelval, höger 2 i vägskäl. Här nere. Höger 2. Över bro. 2. 60. Höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl kommer här. Kom igen, gå på han, gå på han. Bra! Nästa är 300. Varning, vänster 2 minus, sten inner. 2 minus den här, sten inner. Bra, kom igen, bra! 150, vänster 3 plus upp. 3 plus upp, 60. Höger 3, över krön till höger 2, öppnar. 3 här till höger 2, öppnar halvlång. 40, vänster 5, 100. Vänster 5, 100 måste vara här. Yes. Höger 3, 30. Vänster 3 minus. Höger 3, 30. Vänster 3 minus. Till höger 3, nyper 2. Till höger 3, nyper 2, halvlång. Nyper 2 den här. Halvlång 30. Vänster 4, sten inner. 4 här borta, sten inner. 60, krön i vänster 4 till höger 3 minus. Vänster 3 minus 60. Höger 3 plus 100 asfalt. 3 plus asfalt. 40, krön i vänster 4 plus. 40, vänster 4 över krön. Vänster 4 plus först här. 40, vänster 4 över krön. 40, höger 3. Höger 3 här. 20, vänster 1 i vägskäl. 20, här. Vänster 1. 80, krön i vänster 3 minus grus. Till höger 3 plus. 50, vänster 4 med krön, 180 här. Vänster 3, 50. Vänster 3 kommer nästa. 3. 50, krön i vänster 4.
60, höger 3,50 här, höger 3, höger 3, 80, höger 3 här, 80, vänster 3,60 här, 3, 60, långt krön, 80, höger 4 plus, 80, 4 plus här, 80, krön till höger 3 plus i vänster 3, höger 3 till vänster 3, över krön, 50, krön i höger 3, krön i höger 3 här, 60, höger 3, 80, höger 3 här, 80, höger 3 över krön nästa igen, 3 över krön här, 50, vänster 4 minus över lyft här, 120, bra! Vänster 5, nyper 3 plus, nyper 3 plus den här, 40, höger 2 ner, höger 2, ner 80, vänster 4, nyper 3, nästa här nere, 4, nyper 3, 60, vänster 4 plus till höger 4 minus över krön, höger 4, vänster 4 minus, ja det var lång, 4 till höger 4 minus över krön, 80, krön till höger 4, krön till höger 4, 80, höger 4 plus till vänster 4, nyper, var med på den, höger 4 plus till vänster 4, nyper, lång, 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 höger 5 över krön nästa, 30, höger 3 över krön här, höger 3, i vänster 3, 40, höger 4 minus över krön, 40, höger 2 plus, var med på den, höger 2 plus, sten ytter, sten ytter, vänster 3, 40, höger 3 minus, 30, vänster 4 minus över krön till vänster 3 plus, 4 minus till vänster 3 plus över krön, 50, höger 4 lång, nyper något till krön till vänster 3 minus, den här är lång till vänster 3 minus, halv lång, höger 4 minus över krön, öppen höger 1, här, 50, krön till vänster 3 halv lång, vänster 3 halv lång, över krön, öppna väl lite krön, det är svårt här, upp, halv lång, 50, vänster 3 över krön, till höger 3, var med på den nu, vänster 3 till höger 3, där måste vara rätt, 62 krön i höger 4 plus, 2 krön i höger 4 plus, krön 30, vänster 4 över krön, här, 40, höger 5 minus över krön, till vänster 4 minus öppnar, vänster 4 minus öppnar, stort krön i höger 3 minus, oj, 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 jävla idiot, vänster 4 i höger, nu måste vi vara med här, var med på den, ta det lugnt den här nu, satan! Stort lyft va? Yes. Höger 2 plus, yes. 30, vänster 4 över krön här då, ja. 120, bra, krön i höger 3 minus, sten inne, var med på den, 3 minus, sten inne, 30, vänster 3 minus över lyft här, 40, höger 5 över lyft, 50, lyft håll vänster, lyft håll vänster här, 50, krön i vänster 4 minus till höger 3 minus, var med på den, 4 minus till höger 3 minus, halv lång, 50, vänster 5 över krön, 30, vänster 3 här, 30, vänster 4 plus över krön, 40, lyft 40, vänster 1 i backfall, här, 40, tänk på att det kan bli halt, bra, kom igen, stå på, 40, vänster 3 minus 120, 120, höger 3 minus till vänster 2, var med på den nu, 3 minus till till vänster 2 plus, 2 plus här, hög 30, höger 2 plus över krön här, 30, höger 4 minus 40, vänster 4 öppnar, här måste den vara upp till vänster 4 över krön, upp till vänster 4 över krön, 50, här måste 4 komma, höger 3 minus, här nere ja, 40, fan vad det är att läsa, höger 4 nästa, 60, 4 här, 60, vänster 3 plus över lite krön, 3 plus här, 60, vänster 4 till krön i höger 4 plus, till krön i höger 4 plus, 60, krön till höger 4 plus, vänster 3 halvlång, 3 halvlång, krön 30, krön 40, dubbelvån, höger 2 minus i vägskär här, 150, höger 3 här nere, 80, vänster 4 minus 120, 4 minus här, 120, varning höger 3 minus över krön, håll in var man på den, 3 minus, 80, vänster 4, nyper 2 den här, nyper 2,
80. Höger 6 har vi krön, 40. Krön i höger 2 plus. 2 plus kommer här, 2 plus. 80. Vänster 4 vid litet krön, 150. Bra Conny, bra. Vänster 4 minus över krön, öppnar över litet krön. 80. Höger 4 minus över lång krön. 4, höger 4 minus över lång krön, 80. Höger 3 nästa. Höger 3, vänster 3. Höger 3, vänster 3. 40. Höger 3 minus, extra långt förbi vägskäl, helvete. Höger 3 minus, extra långt förbi vägskäl. 60. Vänster 4 plus. Vänster 4 plus måste vara här. 70. Höger 4 över krön till höger 3 i vägskär. Till höger 3 i vägskär här. 180. Nu börjar vi dålig väg här. 180. Höger 4 minus 80. 4 minus 80. Vänster 4 200. 4 200. Höger 4 minus 400. 400. Fyra. Ja. Det är vänster 3 plus 250 sen. Vänster 3 plus nästa där borta 250. Så har du vänster 4 80 öppen höger 1. Vänster 4 här 80 öppen höger 1. Kom här. Ja, stå på han, stå på han, bra. 80, krön 80, vänster 3 ner, 80 höger 2 plus, vänster 3 här ner, 80 höger 2 plus, 2 plus här nere, 100. Ja, bra, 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 bra. Vänster 3 över lång krön. 80, höger 4 minus 30, vänster 3. Höger 4 minus, vänster 3 minus, öppna till höger 4. Öppna till höger 4 över krön, här uppe måste det vara. 60, vänster 4 minus över krön. 30, mål i höger 2 minus, nu kommer den. Var med på den nu, 2 minus här. Smalt, bra. 60 vid vägskäl. Vi är mål va? Nej, ja, det är vi. Det måste vi vara för helvete. Jag såg inga skyltar.